Hej och välkomna till Det här är livet. Det här är vårt första avsnitt och jag heter Hanna. Och jag heter Sissi. Spännande det här att göra podd. Ja visst är det. Och ett spännande tema. Ja, jag har varit lite nervös men nu kör vi. Ja, för de som aldrig har mött oss, vilka är vi? Ja, jag heter Hanna och jag är musiker och låtskrivare. Uppträder oftast under namnet Hanutten. Och vid sidan om mitt artisteri har jag drivit lite olika kulturprojekt. Nu senast ett Arsfons-projekt faktiskt som heter Säg det, sen gör det. Där vi utforskade kreativitet och hur man uttrycker känslor. Väldigt spännande. Mycket. Vem är du Sissi? Jag heter Sissi Glava och har arbetat med kommunikation i olika former. Som copywriter, manusförfattare, skribent, moderator. Producent. Många strängar på din lyra. Ja. lyra. Och nu sitter jag här med dig. Ja, och vi möttes ju i jobbet mm -hmm. när vi producerade Känslogalan förra året. Ett evenemang som vi gjorde för att hylla och belysa känslornas kraft och betydelse. Och det var mitt i värsta coronatiderna. Mm, det var det. Vi fick i om från live till stream. Mm. Men det blev väldigt fint ändå. Ja jösses vilket gäng. Ja, jag är Musiker. väldigt stolt över det. Och Dansare och diktar och allt vad vi hade som visade kraften i känslorna. Ja, det blev maffigt. Mm. Och det blir ju en ny gala i år. Ja, underbart. 23 november på Palladium i Malmö. Ja, undrar vem som blir årets känslovisionär då. Mm. Förra året var det mind. Just det. Mm. Spännande. Men idag då, vad ska vi prata om idag? Jag tycker att vi utforskar känslor lite mer. Mm. Och jag tänkte att vi skulle ta upp ämnet med magkänsla. Ja, spännande. Hur beskriver du magkänsla Hanna? Oj, magkänsla. Den, den hjälper mig väldigt mycket skulle jag säga i min vardag. Både fysiskt och som en intuition på vad jag känner och mycket kring beslut om vad som känns rätt eller fel. och så där. Mm. Hur är det för dig? Jo men Det är nog eh, samma, det är lite som en kompass mm. som bestämmer vilket håll jag ska gå på. Någonting att förhålla sig till. Jag tycker det är en viktig känsla. och en del kallar ju den för uh, vår andra hjärna. Just det. Och Det är inte så konstigt, det sitter ju en massa nerver i miljontals nervtrådar där nere i magen. Mm, man brukar ju säga att magen är en central del av kroppen och det kan man ju verkligen förstå. Ja, man känner ju om man är orolig eller nervös eller lycklig. Mm. Det känns mycket i magen. Mm. Definitivt. Eller när man ska ta viktiga beslut också. Ja. Ja, det, är något, det är något sånt där liksom magiskt. En, en, en del säger ju att magkänslan är magisk. Mm. Och andra delar upp det i intuition. Ah, det här har jag varit med om tidigare. Liksom då är det mer en erfarenhet. För mig är det nog lite Just det. bägge delar. Det blir lite av en sån här genväg i huvudet. Så att jag inte ska behöva tänka så mycket och så länge. Liksom. Men det här har jag gjort förr, nu lyssnar jag på magen. Det gick bra då och då gör jag det igen. Mm. Ja, men det kanske är både och. Det här med att liksom både förnuft och att... Eller förnuft, men att eh, ta rationella beslut och att lyssna på sin magkänsla. Jag som då lyssnar mycket på mina känslor och eh, vad jag känner i hjärtat, vad jag vill och sådär kan ju ofta hamna lite utanför det att jag inte tänker på konsekvenser utan att det bara gör i stunden och så kommer konsekvenserna sen. Du lär dig ju av dem. Ja, jo, det får man ju hoppas lite grann <laughs> i alla fall. Men eh, ja, den magkänslan är... Eh... Ja, men jag tänker att den vägleder ju dig framåt hela tiden och det mm. har ju gått bra så här långt. Ja, oftast har det gått bra. Säga. Men det där med magkänsla det är ju inget eh, nytt tänker jag. Den har ju funnits med ganska länge va? Ja det har den ju. Om man tittar bak i tiden att eh, man hade den för att den skulle skydda oss från faror. Och, alltså ja lite visst, den sitter ju i. Om man är ute och joggar och det prasslar till i, bland löven i skogen så studsar man ju till. och tar till flykt och tror att det kan vara något farligt djur så är det bara en liten söt skogsmus. Mm. Så där finns ju någonting inbyggt i oss. Det kanske hör ihop också med lite reaktionsförmåga och, eller reaktioner. Och. Allting hör ju ihop, va? kroppen. Mm. Kropp och själ. Mm. Fast det är inte alltid sådär som man känner att det är så himla bra. Det finns ju faktiskt gånger när man inte bara ska lyssna på känslor utan ibland gå lite på förnuft. Ja, jo men det har du ju rätt i. Det finns ju tillfällen då, då känslorna kanske inte ska styra, de kan få mm. finnas där men de kanske inte ska ta all plats. Nej, jag tänker om jag skulle hamna i en rättssal så skulle jag inte vilja bli dömd utifrån hur folk upplevde utan sakligt vad som verkligen har hänt. Ja, faktabaserat. Mm. Mm. Kan du komma på något mer? när man inte ska bara på. Mm. Ja men inte Kanske när man ska liksom jobba, jag tänker på människor som har ansvar för andra människors liv till exempel. Eller om du mm. eh, kör något eh, jag vet inte, flygplan, eh, du ska komma ihåg att tanka. och alltså, Alla de här grejerna som du måste göra för att skapa säkerhet för andra. Mm, att Dubbelchecka där ja. så att du inte lite för förargligt lyfter och kommer på att tanken var tom. Ja, precis. Nej, det skulle vara snopet. Ja, Nej, men där kanske man måste mer, man är mer rutin kanske, än att uh, lyssna på vad, vad känner jag, vad vill jag, utan att det finns ett, uh, en solidarisk tanke i viet och de runt omkring. Mm. Att det kanske är viktigare än vad jaget känner. Ja, jag håller med dig. Det jag tänker så är också att, att det, du sa att den, när vi pratade om det här, liksom vad är magkänsla? så är det någonting som omedelbart vägleder oss. Alltså, men ibland så vet man ju inte. Alltså, ibland är det ju, mm. blir man ju inte riktigt supersnabbt klok på vad man egentligen vill och tycker. Utan man kanske behöver vila ett tag i... Innan man sova, sova på saken. <laughs> yeah. sova på saken. <laughs> ja, precis. Alltså det, så är det nog. Jag tror att det är väldigt också vad man är för typ av person. Jag som är ganska eh, direkt i allting eh, kan nog vara mycket efterklok också. Och i efterhand, ah, okej, okay, kanske skulle väntat lite eller bara mm. haft lite is i magen <laughs> då. Jag ska också skjuta in att det inte alltid är så lätt heller att sova när man har massa oro eller någonting som maler och rör sig i cirklar. Nej, precis. Eller när man liksom är stressad eller är i nya situationer. Då kan det ju vara väldigt svårt att veta. Ska jag lita på min magkänsla nu? Är det det här? Liksom? Eller handlar det om att man kanske är i en ny situation eller i en miljö som faktiskt gör att det blir svårare mm. än vad det annars är? Mm. Det jag tänker på är också sådär liksom att när jag lyssnar på, på magkänsla och har det som en kompass så blir det ofta liksom svart eller vitt, alltså ja eller nej. Just det. Mm. Och ibland så skulle man ju behöva en <går> gråskala för ibland kan det ju handla om att jag bara är, alltså jag, jag kanske bara är nervös för en ny utmaning mm. som jag bara måste anta och jobba mig igenom. Mm. Ja, utmana de där känslorna också. Det, det är en balans det där. Att mm. hitta, när ska jag? Mm. <laughs> när ska, ska jag? jag inte? Man ska inte falla för något grupptryck. Man måste ändå på något sätt hela tiden hitta sin väg. Mm. Ja, absolut. Det... det är ju väldigt tydligt, att tänkarna kompisar blir när man har hört kompisar som är, blir liksom förälskade mm. eller väldigt gärna vill ha någon och blir förälskade och så kan de prata så förnuftigt om hur bra den här nya partnern är och sen efter ett tag så börjar det ändå på något sätt börja man kunna utläsa att de inte mår så bra att de har, inte, de har bara gått på förnuftet och inte på känslan. Ja just det. Mm. Ja men de båda två behövs det kan man väl konstatera ändå Tänker jag att det kanske är viktigt med både och. Sen tror jag att vi är olika som individer. Att Man kanske har lite mer av det andra. En eller det andra. Ja. Att tänka rationellt och logiskt eller att gå på känsla. Som man brukar säga. Liksom, är du, går du på känslan eller går du på det logiska? Ja, det fanns ju de här gamla godingarna Hasse och Tage. Och tage de han var ju en allkonstnär, komiker och författare. Och han myntade den kloka meningen utan tvivel är man inte klok. Och jag tycker det är så liksom mm. bra. För att det är ju ingen som går runt och är bergsäker. Nej. Men man kanske inte visar sin tvivel för då drar man in andra i en ja, mm. osäkerhet också. Eller att det är någonting som man kanske bara jag tänker på folk som håller föredrag och sånt. Och man tänker på att man är nervös och sådär. Men att, man inte, att det inte syns utåt. Eller som jag som står på scen ibland och sådär. Som har haft rätt mycket scenskräck. och att stå inför det kan folk. man folk inte säga när du är på gång. Eh, nej, och det, och det är väl den kommentaren får jag ofta. Mm. Så där, och jag tycker det är väldigt roligt att stå på scen. Men jag kan känna att jag, oh, jag, skulle, jag, jag vill inte. Liksom, jag vill bara gå mm. Fly. Ja precis. Men då lyssnar jag ju inte på den magkänslan. Då, mm, då trotsar du den? Då trotsar jag ja. utmanar jag den istället. Och det kan ju också vara bra ibland att komma ur sin, sin trygga sfär. Mm. Kan, kan inte jag få en test nu? För att om det är så <laughs> att om, om vi testar liksom, jag ska testa min magkänsla. Om du, du vänder dig, ja, mm. du vänder dig ja. så, så jag inte ser dig. Och sen så ska du du ska försöka behålla, även om jag inte ser dig nu, så vill jag att du behåller ditt ansikte väldigt väldigt neutralt. Okay. Och så ska du välja att tänka på uh, någonting som är riktigt riktigt positivt. Någon positiv händelse. Eller någon som, något som är väldigt väldigt, väldigt negativt som du har varit med om. Mm. Och så tänker du intensivt, intensivt på det. Du får inte visa någonting med ditt ansikte. Och så säger du till när du är inne i den känslan så ska jag, säga lite, ska jag känna med min magkänsla om jag kan utläsa vad det är. Okej, jag ska, jag ska inte visa något med ansiktet. nej mm. Säg till när du känner. när du är inne i känslan? Ja, nu. Mm, då säger min magkänsla att du tänker på något positivt något en positiv händelse. Mm. Stämmer det? Ja, det stämmer. Wow! Då ska jag, jag försöka hålla på min magkänsla. Pokerface. Ja, får man fråga vad du tänkte på? Jag, jag tänkte på min hund som jag, ja, som jag saknar ganska mycket just nu. Oh. Mm. Ah, ja, men då kan jag ju lita på min magkänsla. Mm. Det är, lite roligt. Mm. är det fler som kan lita på den? Har alla magkänsla, tror du? Definitivt alla har magkänsla men vem har tillgång till sin magkänsla? Mm. Och att känna in eh, kroppen och känslorna. Jag tror att det där kan vara väldigt eh, olika hur mycket man tillåter sig själv att känna efter. För vi lever i ett samhälle som går väldigt snabbt och vi ska prestera och producera eh, mm. både liksom, eh, yrkesmässigt och eh, socialt. Och det gör ju också att eh, jag tror att det är många som skulle kanske behöva känna efter lite mer. Mm, vi lever under hårt tryck. Mm, absolut. Det är... mm. I, inte, inte hållbart enligt mig att uh, hålla på sådär. Den vägen vill inte jag gå. Jag vill, nu kunna, jag vill kunna lita, och nu har jag fått bevis på att jag kan lita på min magkänsla. Uh, men om man skulle summera så är väl, vad är en magkänsla? Är det att lita på sig själv? Jag tror att det är att, eh, att lyssna på sig själv. Mm. Och att eh, våga, våga känna efter och känna in. Men det är en balans, där det, det. För att det kan ju också eh, slå över till att man kanske känner efter för mycket. Och det kan också hindra en. Mm. Eh, om, om man litar för mycket på om det är någonting man kanske är orolig eller stressad över. Men framförallt så tror jag det att det är att våga lyssna. Så att man går sin egen väg och inte andras? Mm, absolut. Så att magkänslan är väl att kanske, ja, att, att lyssna inåt. Mm. Lyssna inåt, det tar mm. vi med oss. Mm. Och sen ibland då när det är riktigt rörigt, då ska man sova på saken? Ja, det kanske är bra. Ibland. <laughs> Någon gång, jag hoppas att du sover gott då också. <laughs> Men eh... Vi tackar ju er som har lyssnat. Vad roligt. Vårt första avsnitt. Mm. Och där tog vi bara magkänslan. Mm. Vad ska vi ta nästa gång? Ah, det kanske vi inte ska avslöja nu. Ja, vi avslöjar det nästa gång va? Ja det gör vi. Ja, so long. Tack för idag. Hej då. Hej då. Du har lyssnat på en podcast som görs i samarbete med ABF Malmö.